Tjena, kändis-tv! Detta är alltså Karlssons, vårt realityprogram som handlar om familjen Karlssons. Superentreprenörsfamilj som gör allting tillsammans och jobbar och sliter och får skiten att gå ihop. Hur kände ni när ni vart förföljda av kameror hela tiden? Alltså, i början så var det ju jättekonstigt och jobbigt måste jag säga. Men efter ett tag så blir det som att de tillhör familjen. Man börjar vänja sig. Kamerorna har ju följt med det vi har gjort och det vi skulle ha gjort. Vi har bara kört våran vanliga vardag liksom. Hur kommer det sig att du gjorde det här fina collaget till din familj och berättade när du var gravid? Alltså det är ju en väldigt stor sak att berätta. Och då vill jag göra det på ett speciellt sätt. Men så romantiskt. Ja, hon är med barn. Ser du inte? Vänta nu. Men med barn. Du var ju ganska rörd där. Är du den känsliga typen som vi kanske inte riktigt får se eller? Jag är väldigt känslig person och blir lätt rörd och sådär. Så är det, det är sant. Jag är en hårding innerst inne, men det händer en grej när jag, det händer alla, jag kan ta det snabbt. Det är många, de enda som vet det, de som har gjort hjärtoperationer. Man blir jättekänslig. I mitt fall blev jag en bättre människa, men det kan ju vara lite jobbigt ibland att se något när tårarna rinner, men... Min kära far, ett ord. Vass. Susanne, ett ord. Omtänksam. Pierre, min lillebror. Med ett ord. Cool. Min lilla syster, Angelica. Ett ord. Den var lite svårare. Jag hade faktiskt ett jättebra ord. Visionär. Och... beskriva mig själv. Intensiv. Det jag är mest stolt över av mina personliga drag, det är mitt kärleksfulla jag. Angelica, vad tycker du om att bli fotograferad? Och så vill jag att du visar en pose som du gärna använder när du blir plåtad. Jag tycker inte om att bli fotograferad. Så är det väldigt... enkelt att göra en pussmund bara för att avdramatisera lite. Liksom så alla blir rätt söta när man gör en pussmund. Så att, visa. Nej men nej. Demonstration. En pussmund. Det ingick i frågan. Jaha, jag måste visa. Om jag får låna de glasögonen så kan jag göra det. Nej, okay. Nej, jag vill inte. Oh, ja! Och hur känns det för dig, Alexander, som har kommit in i den här stormen utifrån sig? Det finns ganska unika omständigheter att inleda en relation under pågående, inledande relation under pågående reality-inspelning. Mm. Men jag tycker det har varit väldigt kul. Familjen där alla älskar varann. Vi jobbar och sliter tillsammans hand i hand. Vägen till målet är en del av vår person. Vi ror alltid båten i land. För vi är Karlssons. Sveriges bästa Karlsson. Då är det måndag, får du gratis känna på mina muskler. Är det sant? Wow! Oh. Ja, de är starka. Det är inte något varje måndag. Nej, du så. Vi kom på detta.